Ikväll tisdag spelas playoff i EM-kvalet där det svenska damlandslaget i bordtennis möter Slovakien. Båda lagen i egenskap av två år i sina respektive kvalgrupper. Matchen spelas i Köping Arena med start klockan 18.30. Och i det svenska laget återfinns en köpingsbekant, 34-åriga Matilda Ekholm. Ja, det är alltid kul att komma tillbaka hit. Det är inte så ofta jag har tid att vara i Köping längre, så det är skitkul att vara här. Den svenska truppen består förutom av Linköpingsbördiga Ekholm även av Li Fenn som är regerande Europamästare, samt Linda Bergström och Jennifer Jonsson. Och förutsättningarna är klara. Vinnaren av de båda matcherna där returen spelas i Slovakien nästa tisdag tar plats i A-gruppen i EM Luxemburg i september. Det är ju två matcher. Det är ju matchen idag och så nästa tisdag. Och det är ju sammanlagda resultatet, så varje boll kan bli avgörande. Det gäller att varje spelare tar sitt ansvar i sin match. Och, vi går för seger ikväll. Så vi börjar där, så får vi se vad vi har för förutsättningar inför tisdag nästa vecka. Matilda Ekholm går från klarhet till klarhet. Efter OS i fjol som hon inledde starkt men som med facit i hand inte riktigt blev vad Matilda hoppas på har formkurvan pekat konstant uppåt. Förutom EM i september väntar nu redan i maj VM i Düsseldorf där Matilda återfinns i samtliga discipliner, singel, dubbel och mixt. Det har varit mitt bästa år hittills, överlägset. Efter OS där jag var bland de 32 bästa på OS och sen efter det så har det bara gått framåt. Jag var i kvarten på EM och sen har vunnit två världscupstävlingar i dubbel och klättrat till 20 på rankingen. Matilda tog också tillsammans med Mattias Karlsson silver i EM-finalen i mixdubbel i Budapest i oktober. Blott en matchboll från guldet. Och trots att hon nyligen varit sjuk är hon hoppfull inför kvällen. Matchen är ju direkt avgörande. Alltså, vi har hemma och bortamöten nu mot Slovakien. Och det sammanlagda resultatet gäller. Så vinner vi det så kommer vi få spela A-gruppen på EM. Vi har haft bra träningar sen i lördags har vi varit här, så det känns som vi är bra förberedda. Det blir en rolig match ikväll och alla fyra tjejerna är friska och på topp, så vi är redo. Väl i VM, om nu playoffen går enligt plan, ska 16 lag göra upp om medaljerna. Men förbundskapten Sats är försiktig och tar definitivt inte ut något i förskott. Det är ju hård konkurrens. Det finns ju något lag som är kanske storfavorit, men sen är det öppet. Vi har ett lag som absolut kan slås om medaljer, men som sagt, vi ska göra matchen idag. Det gäller att vara redo för kvällen, annars går det snabbt ut för i sport.